I Stockholms tankeböcker finns anteckningar från rådhusrätten. Där går det att läsa mycket om hur livet i Stockholm var på medeltiden fram till 1660. Bland annat står där vilka brott som begicks och vad straffen blev för de skyldiga. Ett av brotten som inte var så vanligt i Stockholm men som ändå förekommer på flera ställen i böckerna är tidelag, sex med djur. Länge var straffet för brottet döden. I Sverige avrättades mellan 500 och 600 personer för tidelag under 1600- och 1700-talen. 1734 kom dessutom en lag som förbjöd pojkar att valla djur för att förhindra tidelag. Denna lag fanns kvar ända till 1981. 1944 avkriminaliserades tidelag i Sverige, men nu planeras det för att sex med djur återigen ska bli olagligt, den här gången på djurrättsliga grunder.